Det finns en liten kattpojke som heter Luddis. Han bor med sina båda föräldrar och sina 7 syskon på en vind i en stor lada. Luddis är en förfärligt busig liten kattpojke, fastän han egentligen inte vill vara det. Det bara blir så. Han kan inte låta bli. En morgon sa Luddis pappa att om Luddis inte hittade på något bus under dagen så skulle Luddis få en fin present när hans pappa kom hem ifrån arbetet. Okej, sa Luddis. Jag ska inte göra några bus idag. Bra, sa pappa och lufsade iväg till sitt jobb. Luddis mamma ordnade fram lite frukost åt Luddis. Han fick grädde och en bit fisk. Alla Luddis syskon hade gått till skolan och Luddis var ensam hemma med mamma. När Luddis hade ätit färdigt frågade hans mamma om han inte ville hjälpa henne att städa i stora köksskåpet. Okej, sa Luddis och öppnade dörren till det stora skåpet. Oj, vad med saker det fanns i det gamla skåpet. Massor av burkar och askar, snören, små skruvar, spikar, papper, pennor och där. Vad var det där? En röd, lite klibbig krita. Den måste jag prova, tänkte Luddis för sig själv. Och så smet han ut när inte hans mamma såg honom. Han sprang in till sitt rum. Om jag skulle ta och rita av mig själv, tänkte han. Först huvudet, öronen, ögonen, nosen, munnen. Så där. Ja, ganska så likt honom själv faktiskt. Sedan ritade han resten av sig själv också, med en extra lång och fin svans. Så lång svans hade förstås inte Luddis. Han bara önskade det. Han var nästan klar med sin teckning, som dessvärre inte hade målats på något papper. Nej, det hade råkat bli på väggen. Då kom hans mamma in i rummet. Nej, men nej, Luddis, vad har du gjort? Utbrast hon förfärat när hon fick se den jättestora målningen på väggen. Hon tog genast ifrån Luddis den röda kritan och sa åt honom på skarpen att man verkligen inte får rita och kladda på väggar sådär. Vadå kladda? Tänkte Luddis. Jag har ju bara gjort en bild av mig själv.